I den här uppgiften så ska vi räkna på vildsvin, antalet vildsvin från Skåne upp till Dalälven. Och antalet vildsvin beräknas att vara år 2007 till ungefär 60 000. Och de fördubblas var femte, var sjätte år. Och om 60 000 fördubblas så kommer det då vara 120 000. Och de fördubblas, de ökar med en viss konstant gånger en viss tid. Eller förlåt, upphöjt till en viss tid. Vad vi ska göra, det är att vi ska ta reda på hur många vildsvin det kan finnas som mest år 2011 om tillväxten fortsätter i den takt som den har varit mellan 1990 och 2007 när den fördubblades var femte till var sjätte år. Så vi ska alltså räkna på en tid, antingen T1 är lika med att den fördubblas var femte år eller att tiden att den fördubblas var sjätte år. Och om vi då sätter in 5 respektive 6 på det här värdet, då kommer för femman, då kommer vi få ett värde på A som är 1,149 när vi löser ut A. Och om vi har satt in en sexa på T1, då kommer vi få ett värde på A till 1,122. Och nu ska vi kika på hur många vildsvin det kan vara som mest 2011. Och då vill vi ta det större av de här två värdena på A eftersom vi ska hitta det maximala värdet på antalet svin. Då skriver jag S, summan för svinen, är lika med 60 000 och nu är det 2011, då är det 4 år som vi ska kika på. Jag väljer det större av A-värdena eftersom vi ska beräkna den maximala antalet, det maximala antalet svin. 60 000 som det var då 2007 gånger det största A-värdet 1,149 upphöjt till antal år som var då 4 eftersom vi går från 2007 till 2011. Slår vi detta på vår räknare så får vi ungefär 104 600 vildsvin mellan Skåne och Dalälven.